Just nu håller vi på och förstör en väg och det här metoden är att vi skapar en mineruta i terrängen här för att kunna täcka upp hela vägen och kunna justera minerna hur vi vill då. Fyra sexor, ja. En 13 här, en försvarsladdning, en fordonsladdning 14. Det var alldeles. Först rekar man platsen, efter förbereder man och i samma steg då så sätter ställföreträdande gruppchefen på och ritar en detaljskiss som det heter då. Som senare lämnas till chefen som lämnar in det för det ska ju sparas till att man kunna röja efter kriget. Och samtidigt som då börjar soldaterna jobba med att få ut minerna och jag då som chef går och rekar mitt tänk hur jag vill ha minerna. 32, vänster 8, stridsvagnsmina 5, brytkryss. Bedömer vi att vi hinner till 3 eller? Ja. Svar ja, over. Vi tänker på att hela tiden har koll på var fienden finns, var vi lagt minerna och att ingen springer i minrutan efter att minerna är armerade. Vad ska du ha en eftergruppchef? Vad ska du ha en eftergruppchef? Vad ska du ha en eftergruppchef?